Olof Persson heter jag och jobbar som ringmärke här på Ottenby fågelstation. Och det är här vi ska få se lite fångst och hur det går till nu under morgonen. Vi fångar och ringmärker flyttande fåglar här på Ölands södra udde. Och vi kommer nu att börja och få kika lite på den fångsten. Ja, det är en röd hake. Den vanligaste arten vi fångar här på Ottenby fågelstation. Och vår, ja, den arten symboliserar Ottenby fågelstation. Hur gammal är den då? Just röd hake kan man se på, lite svårt för med solen kanske, men de här gul-orangea fläckarna som går här. Då ser man att den är född i år. Ja, i maj, eller ja, maj-juni någon gång. Han eller hona? Det kan man inte se. Rödhakar ser, ja, könen ser exakt likadan ut. Detta är alltså rödhaken som är den vanligaste fågeln i fångsten på Ottenby. Och ett normalt år fångar vi väl knappt 5 000, men det varierar väldigt mycket. Och ett riktigt bra år kan det väl fångas nästan det dubbla, en 8-9 000 rödhakar här nere. Så det är mycket vanlig fågel. Och de är lättfångade i våra fällor och nät. De rör sig ofta i marknivå och mellan buskar. Så det passar oss alldeles utmärkt. Nu ska den här till att ge sig iväg åt sydväst. Ner mot Västeuropa. Inga rekordsträckor, men likväl ner mot Spanien. I bästa fall kanske till och med Marocko om den flyger riktigt långt. Och den har en liten fästing i mungipan här. Det är väldigt vanligt hos småfåglar som rör sig i buskar och snor att de får fästingar. Och de sätter sig ofta kring ögon eller i mungipan där det finns lite bar hud. Men det är ingenting som fåglarna generellt lider av, utan det är en eller två fästingar, inga problem för dem. Det händer även att de har lite löss och kvalster som lever i fjädrarna eller som suger blod. Men det är samma där, att oftast är det en frisk fågel, så det är ingenting som bekommer dem särskilt illa, utan de klarar det. Så vi är in i labbet och vi har med oss lite fåglar in. Nu har jag en pilfink i handen som ska ringmärkas. Och det första är att vi konstaterar att det är en pilfink, för de olika arterna har olika ringstorlekar. Så från de allra minsta ringarna, som är de här pyttesmå metallringarna på bandet som används till kungsfågel, till de allra största ringarna, som är de här, som används till bland annat knölsvan. Just pilfinken har en ringstorlek som heter 2. Och när man fäster en ring om benet på en fågel, då går det till så här att man har, det är små aluminiumringar som är öppna, och sedan har vi specialgjorda tänger med hål i, som gör att när vi nyper åt ringen om benet så finns det ingen skada på fågeln. Utan man kan klämma åt här utan att det händer någonting. Och målet är att få ringen så tät som möjligt så att den inte fastnar i någonting. Utan den sitter på här nu. Så nu har den fått sitt lilla armband i form av en ring. Den ska hålla hela livet ut, så att säga. Fåglarna blir inte så gamla. De flesta småfåglar blir inte mer än ett par år gamla. Och det är väldigt, väldigt ovanligt att ringarna sitter på så länge att de slits ut helt enkelt. De flesta sitter på hela livet. Varje ring har ett unikt nummer. Så ringmärkningen innebär att, kan man säga, att fågeln får ett personnummer. Om vi ser på den här stora svanringen då, så heter den X8587. Och en svan med det numret, den är ensam om det numret i hela världen. Så hittar man en svan som har det här numret, då vet man att ja, just det, den är ringmärkt på Ottenby fågelstation. Nästa steg i ringmärkningen av en,
av en liten fågel i labbet här, det är att man ska försöka, förutom då art, så ska vi försöka oss på åldersbestämma den. Och det är inte lätt när det kommer till de här, för att det är, ofta är det så att när det gäller småfåglar så de byter fjädrar. De ruggar alltså en eller ett par gånger om året, och det gör att man får olika fjädergenerationer. Det finns alltså yngre och äldre fjädrar på samma vinge. Men de här är tyvärr inte så enkla, utan de här ruggar både unga och gamla på samma sätt, så de ser likadana ut. Det man kan se med lite vana är att man får blåsa undan gästfjädrarna. Och det jag kikar efter här är helt enkelt för att se om skallen är förbenad. De har en fontanell kan man säga när de är unga. Så att skallbenet är inte helt förbenat. Och den här har två stora luckor uppe i skallen. Tyvärr kan jag inte blåsa som ni får se det på filmen. Utan men det här är alltså en ung fågel som ännu inte har helt förbenad skalle. Nästa steg är normalt sett att försöka bestämma kön, men de här ser hanor och honor exakt likadana ut. De är till och med lika stora, så det blir en ung fågel som är född i år, men som inte går att säga något om kön. Ja, med en liten klack på som vi lägger vid vingknogen på fågeln. Och sen så rätar vi upp vingen och läser av här. Och den är 76 mm. Detta gör vi just för att på vissa arter så går det att säga om det är en han eller en hona, eller om den kommer från en annan population, till exempel om det skulle vara en östlig eller en västlig eller så, så kan det i vissa fall vara skillnader. Men här på spilfinket så vet jag inte om det finns någon skillnad. Men det är i alla fall standard i hanteringen. Nästa steg vi gör är att vi bedömer konditionen på fågeln, alltså hur välmående den är. Och då har vi en skala här på hur mycket fett de har lagrat upp. Fåglar lagrar fett innanför huden, och huden är genomskinlig till följd av att de inte har något pigment i huden. Och det gör att när man blåser undan bukfjädrarna, nu ska jag försöka visa här tänker jag. Så kan man se mängden fett, och alltså ser även andra organ. Det är de mörka linjerna som är här, det är tarmar. Och det mörka fettet i överkanten här, det är levern som ligger mot bukhuden helt enkelt. Det här är en ganska fet fågel. Den landar någonstans kring en femma på skalan. Förmodligen kommer den inte flytta vidare snart. De här bor ju här året runt. Många har dem hemma i sina fågelmatningar hela året. Så det är... Den är nog välmående och nöjd med sin situation. Det sista avslutande steget är att vi väger fåglarna. Och det gör vi genom att stoppa dem i en liten kopp. Och sen ställer vi dem på en digital våg. Och de väger 23,2 gram. Och nu är denna fågeln ringmärkt och färdig undersökt och klar att släppas. Och släpper den, det gör vi genom den lilla luckan i väggen här. Far den iväg? Ringmärkning av fåglar som har pågått i drygt 100 år är ett effektivt sätt, eller relativt effektivt sätt, att ta reda på bland annat fåglars flyttvägar. Och det just den här ID-märkningen som en ring innebär gör att vi kan få tillbaka information därifrån fåglar hittas. Så att en fågel som är ringmärkt med en ring från Ottenby, den kan, om den upphittas till exempel nere i Sydeuropa, så skickas ringen tillbaka till Naturhistoriska riksmuseet i Stockholm, där sedan informationen skickas tillbaka till de som hittade ringen, men även till oss, att någon har hittat våran ringmärkta fågel. Och ringmärkningen var ju detta var ju egentligen grunden till att man började märka fåglar. Man ville ta reda på hur de rörde sig, om de kom tillbaka fåglarna till samma ställe som de var födda på eller där de märktes. Och från början så var det, man visste nästan inte alls hur fåglar flyttade.
Gamla klassiska anekdoten är ju att man trodde att svalorna övervintrade genom att gräva ner sig i dyn i sjöarna, för att man förstod inte att de flyttade utomlands helt enkelt. Men det vet vi lite mer om idag, och ringmärkningen är fortfarande ett sätt att ta reda på och få reda på nya saker om fåglars flyttvägar, och även om flyttvägarna ändrar sig. Här på Ottenby så ringmärker vi från mitten på mars fram till juni, har ett uppehåll mitt i sommaren när det är ganska stillastående i fågelvärlden, och sedan så drar vi igång i juli igen, och sedan så kommer vi att märka fram till 15 november nu. Och detta gör ju också att vi kan se hur det förändras över året, och det finns en trend nu i och med att vi har haft mildare vintrar och lite längre somrar, att vi får fåglar som kommer tidigare och tidigare på våren, men även som flyttar tidigare på hösten, så de kommer hit tidigare och gör sina häckbestyr men flyttar ifrån Sverige ganska tidigt också. Så det är en annan viktig del att se hur saker och ting förändrar sig, att ingenting i naturen är direkt konstant utan det ändrar sig ganska mycket. Datan som vi får in från ringmärkningen, den skickas upp till Naturhistoriska riksmuseet, och där används den då bland annat bara som databas för återfynd av ringmärkta fåglar. Vi skickar in fåglar som vi har fångat här som är ringmärkta någon annanstans, och andra skickar in upphittade ringmärkta fåglar som är ringmärkta här, så att det fungerar lite som man... Det är ju då den... Där finns all data samlad, och gör att det är också därigenom som all informationen går. Liknande stora centra finns i andra länder och i Europa och världen över, vilket gör att man då... Och de här har i sin tur kontakt med varandra. Så man kan... Det är ganska lätt att få information om ringmärkta fåglar. Även om ibland så strular lite om man skulle fånga en... Det har ju hänt att... fåglar som är ringmärkta i Kina har fångat i Sverige till exempel, och då blir det ofta lite struligare med korrespondensen, men oftast är det inga problem. Den här datan kan också användas av forskare som använder helt enkelt den informationen vi mäter oss till på fåglarna, och det kan ofta ha att göra med flyttfågelforskning, att man tar reda på konditionen hos fåglar innan de ger sig iväg och jämför med liknande data på andra ställen. Unga fåglar som är under sitt första levnadsår så kommer majoriteten av fåglarna att dö, och det kan röra sig om över 90% inom vissa arter. Andra arter klarar sig bättre, men de får å andra sidan ofta ut färre ungar, så det är lite av en avvägning där, om man ska få många ungar där många dör eller om man ska få få ungar där många klarar sig. Men för många av de vanligare arterna, småfåglar som rödhaken som vi såg här, så kommer i princip en bra bit över 90% att dö under sin första vinter, och ofta under höstflytten när de ger sig iväg från Sverige. Och detta är, det är helt naturligt, och det är så det ska vara. Och det är ingenting de är medvetna om när de ger sig iväg naturligtvis, men det är helt enkelt väldigt tufft att vara småfågel, och det är hårt med väder, och det är mycket rovfåglar som vill åt den, och även människan är ganska bra på att ta död på fåglar på vägen ner i Sydvästeuropa. Flyttningen är ju ett sätt att överleva i sig, för att många av de arterna som flyttar, de äter insekter. Faktum är att majoriteten av småfåglarna som flyttar iväg, det är insektsätare, och de flyttar ju för att på vintern så finns det inte nog med mat i Sverige. De klarar inte av klimatet, och det finns inte föda för dem att ta sig runt här. Sedan så kan det tyckas lite knöligt att flytta hela vägen ner till Afrika bara för att skaffa mat, men tydligen så är det då ett väldigt bra sätt att överleva och kunna komma tillbaka nästa år, annars hade ju inte det evolverat fram som ett beteende från första början.